Varmt välkommen till Uptalk. Det här är en serie digitala populärvetenskapliga forskarsamtal i regi av Teknisk naturvetenskapliga fakulteten vid Uppsala universitet. Mitt namn är Anneli Björkman och tillsammans med mina kollegor Maja Gardi Lindholm och Lovisa Svensson möter jag forskare från Uppsala universitet och samtalar med dem om aktuell grund och tillämpad forskning. Alla våra samtal spelas in och går att ta del av i efterhand via Uppsala universitets YouTube-kanal och spellistan Uptalk samt på vår webbsida. En länk kommer i chatten. Under samtalet kan du ställa frågor i chatten och de besvaras i mån av tid och vi får se hur många vi hinner med. Idag har vi med oss Göran Arnqvist. Han är professor i zoekologi vid institutionen för ekologi och genetik och han forskar på evolutionär genetik och evolutionär ekologi. Och något han har intresserat sig för det är biologisk mångfald och evolution och speciellt hur variation skapas och bevaras inom arter. Men hur går sådan forskning till? Och vad har han hittat för svar? Det ska vi ta reda på idag. Varmt välkommen, Göran. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Ja, vi ska ju prata om evolution i stort och smått, men innan dess så är jag nyfiken på att höra om din bakgrund och hur det kom sig att du hamnade inom det här forskningsområdet. Hur var du under uppväxten? Var du väldigt intresserad av djur och natur redan då? Och i så fall, hur väcktes det här intresset? Jo, men det var jag faktiskt. Jag har alltid haft ett väldigt stort naturintresse. Intresserad av fåglar och insekter och växter, ända sedan jag var liten. Så att jag är väl ett sådant exempel på någon som ganska tidigt insåg att det här med zoologi och djur framförallt, det är något jag ville jobba med. Så är det. Och jag tror jag fick det mycket av mina föräldrar kommunicerade det intresset till mig tidigt. Var ni ute mycket i naturen eller hur gick det till? Ja, men vi var ute ganska mycket och plockade svamp och ja, titta på blommor. Mamma och pappa hade ju, när de gick folkskolan så de fick till exempel göra herbarier och sådär. Någonting som man tyvärr idag har tappat helt. Så på den tiden i skolan fick man lära sig ganska mycket djur och växter och det. Så de plundade en del som de hade plockat upp i skolan då och kommunicerade det och på den vägen blev det. Ja, och då kände du att det här ville du även studera då, så att på gymnasiet, hur valde du program där då? Ja, men jag var naturvetenskapligt intresserad, framförallt av biologi då, men även av andra naturvetenskap. Så jag gick naturvetenskaplig linje på gymnasiet och trivdes bra med det. Sen jobbade jag några år efter gymnasiet. Men till slut så bestämde jag mig för att läsa vidare biologi på universitetet. Och då var det Uppsala universitet då, eller något annat? Nej, utan det var Umeå. Jag läste i Umeå då, grundutbildningen i Umeå. Och gick vidare och gick en forskarutbildning också i Umeå. Och doktorerade där. Sen jobbade jag några år i utomlands innan jag till slut hamnade här i Uppsala. Och zoekologi, varför valde du det forskningsområdet? Ja, men det förenar mycket av det som jag var intresserad av. Både djur och zoologi, de basala delarna utav djurvetenskaperna. Men även ekologi, alltså studier av hur allting hänger ihop i naturen. Och hur en mångfald av olika faktorer samverkar med varandra i att påverka djurs populationer och i arter och anpassningar och så vidare. Så att det för mig är något som passar väldigt bra. Det komplexa samspelet tycker jag är utmanande och intressant. Och just evolution, det är vi ju stora på här i Uppsala, evolutionsbiologi särskilt. Och att prata om evolution, det öppnar ju för en enorm mängd infallsvinklar och frågeställningar. Och tyvärr hinner vi inte med alla under 30 minuter som det här samtalet håller på. Men vi ska snäva in på några få områden här. Men då skulle vi ändå behöva lägga en grund här. Alltså, skulle du kunna ge en kortare definition av vad evolution innebär? Ja, evolution rent tekniskt så brukar man definiera det som att det är en förändring i en population med individer. En förändring i deras arvsmassa över tiden, alltså i DNA då, över tiden. Så att då det sker en förändring i vilka varianter av olika gener som finns i en population över tiden. Så är det evolution. Det drivs av, kan man säga, två primära krafter. Dels slumpmässiga effekter, så att olika varianter av en gen kan öka eller minska i förekomst eller frekvens i en population då, som ett resultat av slumpen.
Men den kreativa kraften i evolutionen, det är ju det naturliga urvalet som då favoriserar vissa varianter utav en gen framför andra varianter utav en gen för att de leder till bättre anpassning så att säga. Så det är naturliga urvalet och slumpfaktorer. De båda processerna kan leda till evolution så att säga. Väldigt intressant. Och då är det också det här med arter och så pratar man om population. Och vad är det för skillnad mellan art och population? Ja, man brukar säga att en population är en grupp med individer som lever tillsammans i tid och rum på samma ställe på samma plats. Helt enkelt en grupp med individer av en art då. Så att man tänker sig att man har en bunt med talgoxar på en ö till exempel, så utgör de talgoxarna en population av talgoxar. Och den skiljer sig då från andra öar eller på fastlandet där det också finns då talgoxar. De hör ju till samma art, men då till en annan population. Och så när det handlar då om de här olika livsmiljöerna och vad det är då som styr evolution. Jag förstår att det är väldigt komplext, men kan du börja bena ut lite grann, vad är det som styr evolutionen? Ja, alltså det naturliga urvalet styr ju någon bemärkelse evolution. Och det naturliga urvalet är ju ett resultat av miljön som en population lever under. Så att om det till exempel blir varmare eller kallare eller förekommer en annan typ av föda eller om omvärlden förändras så gör det att andra varianter av gener är de som favoriseras, som är bäst så att säga. Och då kommer de öka i frekvens medan de varianter utav gener som är lite sämre, de kommer minska i frekvens och kanske försvinna helt. Så att det naturliga urvalet leder ju i de flesta fall då, eller i alla fall kan man säga, till en form av anpassning då, till miljön. Så miljön och miljöfaktorer styr evolutionen kan man säga. Och sen har vi ju då ett annat urval, det här fortplantningsurvalet. Ja, precis. Jo, alltså organismer behöver ju inte bara överleva, de måste ju reproducera sig också, föra sina gener vidare till nästa generation. Och det här brukar man kallas för, det leder till en form av naturligt urval som vi brukar kalla för könsurval, eller sexuell selektion på engelska då. Och det här könsurvalet leder ju till att karaktärer och egenskaper som gör att man är bra på att reproducera sig, att föra generna vidare, är de som favoriseras. Så det kan leda till så här absurda karaktärer som påfågelns stjärt till exempel, som ju är påfågelhannar är helt värdelösa på att flyga. De är inte alls några luftens akrobater direkt, men här stjärten gör att de är väldigt duktiga på att hitta honor och övertala honor att para sig med dem, så att reproducera sig helt enkelt. Det är det som är väldigt intressant. Någonting gynnar en individ på något sätt. Någonting annat gynnar inte, men ändå individen kan ju lyckas då föra vidare sina gener. Och är det på det sättet som det här med urval sker då hos en individ, men sen förs det över då till en hel art, eller population åtminstone. Ja, precis. Ja, det förs över, generna förs över till avkomman då. Avkomman sen utgör ju så att säga populationen och i förlängningen också arten. Flera olika populationer tillsammans utgör ju en art. Och sen är du väldigt intresserad av hur biologisk mångfald uppstår, alltså hur olika arter, karaktärer, egenskaper, former uppkommer men också bibehålls, har du sagt. Och då undrar jag, du har ju studerat det här länge, vad har du för exempel på urval och variation som du har sett i de här organismerna som du har studerat? Ja, alltså ett problem, det här är ett klassiskt problem inom evolutionsbiologin kan man säga, att det naturliga urvalet gynnar ju bra varianter av gener och missgynnar dåliga varianter av gener. Och det här bör då, kan man säga, naivt, eller enkelt sett, ytligt betraktat, så bör det här leda till att man i populationer bara får bra varianter av gener kvar. De dåliga bör sorteras ut utav det naturliga urvalet. Och då förväntar man sig att viktiga gener, så att säga, gener som är viktiga för organismer och individer, där bör man inte hitta någon variation. Alla bör vara likadana, kan man då tycka. Alla bör ha bra varianter av de generna. Det är inte vad vi ser och det är inte vad vi hittar rent empiriskt. Då går vi ut och mäter då den genetiska variationen, vilket vi kan göra på ett par olika sätt. Så ser vi väldigt, väldigt, ofta väldigt stor variation även i väldigt viktiga gener.
Och det här är ett förvånande på ett sätt då. Och det är ju flera processer som bidrar till det här. Mutationer, alltså nya varianter, är en viktig källa till ny variation. Men det räcker liksom inte för att förklara det här, utan det måste vara andra processer som är viktiga. Och det är sånt jag är intresserad av. Och en sak som jag har sett då, det är att det man kallar för balanserande naturligt urval är något som kan vara viktigt och som är viktigt i många populationer. Alltså att det är inte så enkelt att det finns en bra variant av en gen och en dålig variant av en gen. För att hur bra en viss variant av en gen är beror på hur vanlig den är i en population. Man kan ta ett exempel, till exempel att individer konkurrerar om en viss typ av resurs, låt säga mat till exempel. Och hur duktig man är på att konkurrera om den här resursen, det beror på hur många andra individer som konkurrerar på samma sätt som man gör själv. Det vill säga att leva sitt liv på ett sätt som alla andra lever, det innebär att man får konkurrera med väldigt många. Medan om man är ovanlig, så att säga, i en population, så konkurrerar man om resurser på sitt sätt, på ett lite annorlunda sätt. Och det är ju ovanligt, därmed också bra, för det är inte så många individer som kör samma race, kan man säga, om man ska uttrycka det populärt. Och på det här sättet så kan man få en selektion som balanserar. Så att det är inte nödvändigtvis att en variant av en gen är bättre än den andra, utan det kan bli en balans i frekvensen av olika varianter av gener. Och det här bibehåller då genetisk variation i populationer, har vi sett. Just, det var väldigt intressant det där, för då kan det vara bra att vara sällsynt då. Och det ska man stå för. Exakt, precis. Ja, definitivt. Jag tror att personligen, vi är många som tror att de här processerna är svåra att forska om, men vi är väldigt många som tror att de här processerna är väldigt viktiga i naturen och i naturliga populationer. Alltså att vara ovanlig är bra, just därför att man är ovanlig. Och samtidigt är det ju då att man tycker att, ja, hur ska man då veta vad som är ovanligt och vad som är bra? Hur ska man se till att det där tas vidare till nästa generation? Men det kan man ju inte göra. Du kan aldrig påverka någonting framöver, utan du får bara leva med det du har här och nu och sen hoppas att det är det som är tillräckligt bra, kanske. Så kan man uttrycka det, ja. Så kan man uttrycka det. Men då är det här också med mångfald. Man kan tänka sig, vi har ju mycket om biologisk mångfald, att det är bra. Och då kan man ju säga, varför är det egentligen bra med mångfald? Mångfald är viktigt på en massa olika sätt. Dels är en mångfald av arter i naturliga ekosystem väldigt viktigt. För det har att göra med hur ekosystemen kan till exempel klara av miljöförändringar och buffra mot miljöförändringar, såsom klimatförändringar till exempel. Men sen är mångfald inom arter, det här är något som många inte är medvetna om, men den här genetiska variationen, eller som vi säger, den biologiska mångfalden i gener inom en art eller en population, är väldigt viktig för artens eller populationens då förmåga att anpassa sig till omvärldsfaktorer. Så att om till exempel de klimatförändringarna diskuteras ju mycket idag, så att om vi nu lever på en globalt allt varmare jord, så är det väldigt viktigt att arter kan anpassa sig till de här miljöförändringarna. Och det kan de bara om det finns en genetisk variation som de kan bygga på, som kan så att säga bygga den här anpassningen till det varmare. Så att den genetiska variationen inom arter är oerhört viktig, och kanske ännu viktigare idag än vad den har varit på länge. Så egentligen är det bra då att, med andra ord, ha flera genvarianter att presentera. Ifall att en inte går hem, så är det någon annan som går hem. Exakt, exakt. Ja. Man ska ju inte förmänskliga allting, men trots allt, du studerar ju djur, men människan är ju ett djur också. Så vi kan ju tänka, vad ska man då, när man börjar formulera sådana här frågor, du kanske inte drar de parallellerna omedelbart mellan djuren och människorna. Men jag vet till exempel det här med exempel skalbaggar. Du har ju studerat fröskalbaggar. Mm. Och då har du faktiskt forskat på åldrande i form av experimentella studier. Och skulle du kunna berätta lite grann om varför just skalbaggar och hur de miljöerna har sett ut som du har studerat? Och vad det är för någonting ni har kommit fram till? Ja, vi var intresserade av genetiken bakom ett långt liv, kan man säga. Och då är insekter väldigt praktiska att arbeta med, för att de har en kort generationstid. Så bananflugor och skalbaggar, de har en
hel generationstid på ja, 2 veckor, kanske två, 3 veckor. Det varierar lite grann, men en väldigt kort generationstid. Och det här gör att vi kan skapa evolution på labb under bara några år. Så vi kan starta upp då populationer av flugor eller skalbaggar som vi följer under några år. Och det är tillräckligt lång tid, tillräckligt många generationer för att vi ska se evolutionära förändringar i de här populationerna. Så att de är oerhört praktiska att arbeta med på det sättet då. Så det gäller skalbaggar har vi då linjer som har evolverat och utvecklats på labbet till att leva väldigt olika länge. Det skiljer faktiskt en faktor med 2, så att de populationer, vi har en del populationer som lever dubbelt så länge som de vanliga skalbaggarna, så att säga. Det är ungefär som att vi skulle ha en förväntad livslängd om 160 år ungefär, vi människor, istället för 80. Så att det är väldigt, väldigt stora förändringar som vi har sett utvecklas evolutionsmässigt bara på några år på labbet. Och då kan man gå in sen och göra detaljerade studier av det där och se vad är det för genetiska förändringar som har gjort det här möjligt hos de här skalbaggarna. Då blir man nyfiken på vad var det med de här miljöerna som gjorde att de kunde leva så länge, eller är det någonting annat som har orsakat detta? Vad är det som gör att de lever så länge? Alltså vi har dikterat spelets regler kan man säga, och det kan man göra på labbet om man gör det. Så att just de som lever väldigt länge, vi har inte tillåtit dem att lägga ägg och reproducera sig förrän de har nått en viss ålder. Och det betyder att de måste leva ganska länge för att lämna ett genetiskt avtryck i nästa generation. Så på så sätt så har vi systematiskt över generationer då, sett den evolutionen av allt längre livslängd. Det är därför. Men genetiken bakom det hela visar sig vara väldigt komplex. Alltså, handlar det då om att man inte tillåter dem att reproducera sig förrän de uppnår en viss ålder? Därför ligger det då det utvecklas ett behov av att hålla sig vid liv så länge som möjligt. Då kan man säga att alltså genvarianter som gör att skalbaggarna lever ganska kort, de genvarianterna kommer försvinna. Medan de genvarianter som gör att de lever så länge som krävs för att få reproducera sig, de kommer att öka i frekvens då. De kommer att sprida sig, så att säga. Så det blir då. Det låter ju knepigt att man skulle försöka överföra det till mänskliga villkor, typ att vi inte skulle få reproducera Ja. oss för en viss ålder och hur det är. Men ser man någonting i generna, alltså var någonstans i generna sker detta? Ja, vi ser en väldigt, väldigt komplex och väldigt storskaliga genetiska förändringar. Så att man, hos människor har man ju diskuterat mycket det här pillret som skulle ge oss ett långt liv, att man kan ändra någon gen eller någonting och få oss att leva till 120 år allihopa. Vår forskning visar att de förhoppningarna är väldigt orealistiska. Så hos de här skalbaggarna som ju är enkla organismer ändå, relativt oss, så ser vi förändringar i ungefär drygt 1 000 olika gener påverkar livslängden. Vi ser en enormt komplex modellering eller förändring utav den genetiska, ja, utav genetiken, så att säga, den fysiologin som medför en så långt liv. Så att livslängd är oerhört komplicerat genetiskt och biologiskt, med många, många olika gener som bidrar till det här, många olika faktorer som påverkar livslängd. Och det kanske inte är någonting vi ska förvånas över egentligen, men det är mycket mer komplext än vad man kan tro. Naturligtvis, och då, även om ni har identifierat just förändringar i de här tusentals generna, så är ni fortfarande i processen att förstå vilka gener det är som just är avgörande för dessa egenskaper. Och det förstår jag är väldigt utmanande och någon komplex process, men är du på väg att hitta några svar eller tror du att du kommer att hitta någonting? Ja, då, oh ja. Nej, men det är det är forskning som pågår just nu som kommer att tillåta oss att säga vilka gener som är viktigast, till exempel. Och identifiera ett antal gener. Men det står redan nu klart att det kommer inte vara så enkelt så att att det är 1 eller 2 gener som bestämmer livslängden i stor utsträckning. Utan det kommer att vara många, många gener. Som sagt, vi har över 1 000 gener som påverkar livslängden, som det ser ut. Så får vi se vilka som har stora effekter, men det kommer vara många gener med stora effekter. Det är komplext. Det är väldigt spännande. Och sen har du ju också forskat här på evolutionära könskonflikter. Alltså det finns en rad evolutionära spänningar mellan könen. Och vad handlar det här om? Och kan du ge exempel på de organismer som du har studerat?
Ja, det har vi jobbat med, mest med insekter då, empiriskt, så det är skalbaggar och flugor framför allt. Men konflikterna som sådana är generella kan man säga. Och det är helt enkelt så att hanar och honor, de lever sina liv på lite annorlunda sätt i djurvärlden. Så att honor och hanar maximerar sin reproduktion och sin reproduktiva framgång på lite olika sätt. Ibland på väldigt olika sätt. Och det här leder till att evolutionen kan dra åt olika håll kan man säga i hanar och honor. Så att en genvariant som favoriseras hos honorna till exempel kan medföra en nackdel hos hanarna. Så att man kan få någon typ av evolutionär dragkamp kan man säga mellan könen i både vilka gener som är bäst så att säga för reproduktionen i könen men även för vilka karaktärer, hur stor kroppsstorlek man ska ha till exempel och kan dras åt olika håll. Och det vi ser då är att könen utvecklas ju till att bli annorlunda. Men den genetiska dragkampen som ligger under det här, den kan bestå. Och då utgör den en form av konflikt mellan, en genetisk konflikt helt enkelt, mellan hanar och honor. Och det här har vi belagt och det här har vi sett väldigt tydligt hos insekter, då, framförallt skalbaggar och honor. Förlåt, skalbaggar och flugor. Och det vi har sett då till exempel är att de genvarianter som är bra för ett kön, de genvarianterna är dåliga för ett annat kön. Det är sånt vi har observerat. Man förstår ju liksom inte riktigt. Jag trodde det skulle råda harmoni här på jorden. Ja, jo, men i viss utsträckning så gör det det också, men inte på alla sätt. Det finns intressanta spänningar också framförallt mellan könen då, rent biologiskt. Ja, det är det där med utveckling. Alltså, är det så? Ingen utveckling utan kamp, eller vad man ska säga. Det är Nej, det man men strävar alltså, efter. jag vet inte, det är ett sätt att uttrycka det, men Darwin insåg ju att konkurrens om resurser, alltså det du kanske tror jag menar med kamp, är att konkurrens är en väldigt kreativ kraft och konkurrens är något som driver anpassningar väldigt mycket. Att om man måste konkurrera om någonting så kommer arter och individer att bli bättre på att konkurrera, så att säga. Det är det som är det naturliga urvalet, så konkurrensen är definitivt central i evolutionen. Så tänkte vi skulle prata om en annan grej också, så att vi hinner med det innan tiden slutar. Det här med storleken. Det är nämligen så att du har ju studerat storleken inom en rad organismer och vad den har för betydelse. Då pratar vi alltså om såväl arvsmassa som reproduktionsorgan. Vad har storleken för betydelse? Ja, alltså, när det gäller arvsmassan så är det ju så här att vår arvsmassa, vår totala mängd DNA, eller vår arvsmassa, det brukar vi kalla för genom inom biologin. Storleken på genomet varierar enormt mycket över olika arter. Mycket, mycket mer än vad folk inser. Och här kan man väl enkelt uttrycka det så att vi vet faktiskt inte varför det är så, vilka konsekvenser det har. Så att det här är ett forskningsfält som är aktivt och där vi lite grann står och stampar. Så att till exempel den art som har det största genomet som vi känner till, det är en liten blomma, en liten växt som växer i Japan. Den har ett genom som är 50 gånger så stort som det mänskliga genomet. Så 50 gånger så stort som vårat genom. Den har 50 gånger mer arvsmassa. Och det här är ju fullkomligt, det är ju ett enigma som man kan man säga. En riktigt mysterium, varför en liten växt ska behöva 50 gånger så mycket arvsmassa som vi människor. Och det är ett exempel på den här enorma variationen som finns i storleken på genomet. Och vi vet egentligen, det finns en massa olika teorier och idéer om det här, men vi vet egentligen inte varför genomstorleken är så enormt skild mellan arter och vilken betydelse, om någon, som detta har. Alltså man har ju förut hört lite grann det här med stor hjärna, intelligens, att det skulle på något sätt vara Ja, något. precis. Men det är ju... En teori är liksom att man har framlagt det är ju att ett stort genom tillåter organismer att bli mer komplexa för att man kan ha mer gener och mer reglera det här på finare sätt och så vidare. Men det finns inget samband mellan storleken på genomet och komplexitet över arter. Och det här exemplet som jag just gav, en enkel liten blomma har 50 gånger så stort genom som vi människor har, är ett exempel på det. Det finns ingen enkel relation mellan komplexitet och storleken på genomet faktiskt.
Så det är lite av ett mysterium. Och sen har du det här med de här reproduktionsorganen som kan Ja, finnas just det. hos hanar och honor. Ja, nej, men där är det så att man vet att det vi har länge vetat inom vetenskapen, det är att formen på hanarnas parningsorgan hos insekter framför allt och spindlar är väldigt olika mellan olika arter. Och det här är något som har varit ett mysterium under ganska lång tid. Det är inte storleken egentligen, utan det är formen på deras parningsorgan. Så att om man tar till exempel en grupp med flugor eller skalbaggar eller någonting, så kan de se exakt likadana ut för våra ögon. Olika arter, det kan finnas 20, 30, 40, 100 arter som är väldigt, väldigt lika. Men hanarnas parningsorgan är väldigt olika mellan arter. Och det här har varit lite grann av ett mysterium. Men det vi vet idag nu, det är att de här parningsorganen har utvecklats eller evolverat väldigt olika hos olika arter. För att de är väldigt viktiga för hannarna i samband med reproduktionen, för att få befrukta honors ägg. Så är formen på parningsorganen och strukturen på parningsorganen väldigt viktig. Så det könsurvalet driver så att säga formen på parningsorganen och strukturen på parningsorganen åt väldigt olika håll hos olika linjer. Så då får man de här skillnaderna mellan arter. Men det är inte storlek, det är form. Det är form. Och har du Form och något struktur. exempel, utan att bli för grafisk här, Jaha. men finns det någonting du kan berätta om, något exempel på organism? Ja, det finns en massa bisarra parningsorgan hos insektshanar. En grupp med insekter vi jobbar med, en grupp med skalbaggar, så har hanarna väldigt, väldigt vassa taggar på parningsorganen som faktiskt till och med ibland skadar honorna invärtes under parningen. Och de här taggarna ser väldigt olika ut hos olika arter. Det är väl ett bisarrt exempel på ett parningsorgan, en morfologi. Och det vi har visat är faktiskt att formen på de här parningsorganen och hur taggarna sitter, det påverkar hannarnas framgång i att befrukta ägg hos honorna. Så där är det könsurvalet som styr det här åt olika håll hos olika arter. Alltså det finns ju hur mycket som helst att prata om och tiden börjar redan dra iväg. Det går att ställa frågor i chatten här ifall att ni har några. Jag tänkte höra med dig om det. Är det någonting, finns det någonting du önskar kom till allmänhetens kännedom som kanske är en missuppfattning om evolution? Ja, men det är väl en allmän uppfattning är ju att evolution sker till det bästa för arten på något sätt. För artens fortbestånd eller för artens väl och ve. Men så fungerar inte evolutionen, utan evolutionen gagnar bara individers, kan man säga, överlevnad och reproduktionsframgång. Så att man kan faktiskt i vissa fall se till och med evolutionen kan till och med ledas till karaktärer som är till och med dåliga för arten faktiskt. Men ändå framdrivna utav det naturliga urvalet i extrema fall. Ett exempel på det är ju de här till exempel skadliga parningsorganen hos hannarna som jag nyss nämnde. De skadar faktiskt honorna, så honorna lider lite grann utav det här. Så att för artens bästa vore det bra om hannarna inte hade de här skadliga parningsorganen. Men i och med att könsurvalet favoriserar de hanar som har dem, så kommer de att utvecklas. Men det är inte för att det är bra för arten, utan det är bra för de individuella hanar som bär dem, så att säga. Så det är väl en missuppfattning som man ser ofta i naturfilmer och så på TV, och David Attenborough och liknande filmer, att evolutionen nödvändigtvis sker för artens bästa. Så är det inte. Det är hisnande när man tänker efter hur mycket det finns att utforska och förstå. Och då undrar man, vad ligger den här framtida utmaningen för forskningen inom evolutionär genetik? Vad tror du skulle behövas för att ni kom fram till, för att göra, vad skulle ni behöva för att kunna komma fram till nya svar? Vi har inte alls pratat om det här med bioinformatik och överhuvudtaget. Insamling av data, analys av data. Är det instrumenten som behöver bli ännu bättre eller mer avancerade på något sätt? Nej, men alltså allt behöver bli bättre. Vi behöver mer data och vi behöver bättre data och vi behöver förstå saker bättre. Så vi behöver också teoretiska modeller som blir bättre för att förstå vår omvärld mer. För ju mer vi lär oss, desto mer inser vi hur komplext det är. Så att alltså,
Arvsmassan är ett oerhört stort ställe och det är oerhört komplexa relationer och samspel mellan olika element i arvsmassan som vi egentligen bara börjar förstå ännu idag, skulle jag vilja säga. Så att det är väldigt, väldigt, vi har väldigt mycket kvar att lära oss. Så här behöver vi mer data, bättre data och även bättre modeller för att förstå det. Tusen tack, Göran, för ett väldigt spännande samtal. Vi följer med spänning din forskning. Och nu tar Aptalks Zoom-sändningar paus till nästa år. Vi är tillbaka tisdagen den 13 februari med ett nytt forskarsamtal, så håll ut till dess. Och mer information om kommande avsnitt kommer att läggas upp på Aptalks webbsida. Men nu vill jag och mina kollegor tacka er så hemskt mycket, ni som har deltagit idag och i våra tidigare samtal under året. Varmt välkomna tillbaka till Aptalk. Vi ses nästa år.